Lång kast var det här. Åh, Persson med den där träffen, och då är Hammarby med i matchen när de är ett mål bakom bara i den 57:e minuten. Johan Persson står och måttar och väntar och trycker av. Och då har Hammarbys mittfältssheriff gjort sitt andra allsvenska mål. Han gjorde ett mot Sundsvall också mitt i den första halvan av serien.